Skojar du med mig? Han är jättearg. Skolsur i jävel. Jag hoppar och klämmer den. Ah, och Theo! Alltså, vem är det? Var det ett hoppskott eller? Ja, rätt i huvudet. Så, match kom. Mirage. Alla med. Direkt mirage. Vem blev uppring på Facebook? Jag. Hallå? Ja. Hallå, men snälla. Vem är det? Ja, det är fulltimt va. Jävlar vad snabbt. Mitt Steam funkar inte riktigt som det ska. Jag har svarat, men det kommer inte fram. Ja, men då är man redo nu. Då har man kört lite med Negeven. Sa du Danny? Nu är man uppvärmd. Nu har man kört lite med Negeven. Va? Fan, kan du säga det nu? Nu är man uppvärmd. Nu har man kört lite med Negeven. Hur kan du säga så när du spelar in, Danny? Eller hur? Lite jävla respekt kan vi visa för hela... respektlöst. Vi har faktiskt Negevs som tittar på det här. Negevs. Pass på. Jo, fan, han taggar mig det jävla aset. Short, va? Ja, en short, ja. Så ja. Snyggt här, va? Ja, kom han nu. Säg det. Pika inte honom, han sätter den i skallen på er alltså. Inte om jag sätter honom först. Backa bak, Habba, backa bak. Där står en där uppe också. Ja, men du, ja. Backa så de inte kan se dig, Habba. Du har bom. Ja, ja. Men göm mig då. Göm mig då. Det är väl du som styr. Helvete, hela fjäskan. De har flashen. Kör vi, boys. Låt han komma, låt han komma. Bra, Habba fick en här. Ja, stod en och lurade här. Upp, lägger de min smoke här. Ja, det var jag. Ja. Där är en i connector, tror jag. En ute på A-site. En mot... Vad var de på slott på? Slotten. Ah, här är gud pågå. Ja, i helvete. Ew! För den. Fisk, så jävla flash då. Ja, han flashar alla i sitt eget lag. Vad är det, ser man ju. Nej! Ja, det har de slatt igång. Han har fusk. Nej, han har fusk. Mycket fusk. De har så jävla lite kills. Han har fusk. Håll käften, Danny. Jag kollade en sån där smoke-video innan, men jag kommer fan inte ihåg en enda smoke som han visade i den videon. Nej, en innan här precis. Ja, nu vet man inte på, men här fan, den hade ju jag. Vi vänder om. Oh, wow, vi hör vid bänken. Det kommer dörren nu. Nej, ah, men seriöst att han är där redan. Fuck. Fick du på den god? Ja. En shot, en shot. Vad, hör ni ingenting här, Alfa, eller? Hallå? Jag hörde inte han för det sköts. Jävla lögn. Oh, den flashen där nu. Den är gudomlig. En i CT. Inte längre, va? Nej, han är död. Upp! You don't say nothing. En i jungle. Men va? Alltså, det känns verkligen som de fan har slått på något. Alltså, vad fan, var ju värdelösa i början. Jaja, men det är ju med de har varit här, men... Till vänster, Habba. Upp! Ser du inte? Ja. Jo, men han... Jo, vad du har mycket slem i halsen, Tim.
Sista i kitchen. Hello. Bomb has been defused. Jag säger pipan, en jävla idiot. Ja, det är Tetris. Gero. Åh, habba. Åh, du jävla bänkjävel! Va, vilket as! Ja, men snäa, seriöst! Vänd om, habba. Och så spring underground. Hoppa ner här emellan. Så. Och så fram med kniven. Ja då. Sakta ryggen här nu i connectorn och springa in där. Ja. Inte där. Där på shot. Akta shot bakom dig. Okay. Jag dödade han på shot. Upp. Och så nu får jag ner bomben där. Ställa där bakom där Teos där. Och habba. Bärn! Han står här inne i kitchen med sin AVP. Mm. Skojar du med mig? Det var snyggt. Dickens. Kommer via connector med Theo. Hello, motherfucker! Wow, oh, tack Habba, jävlar. Jävlar vad han är salt. Jake. Så, jävlar. Jacke, Jackenelli. Jackenelli är arg för att jag har börjat panga som en gud, alltså. Det är riktigt, riktigt barn. Ja, vad fan, Theo, håller du inte? Han är ända framme ju. Jag kan väl för fan inte hålla överallt. Jag kan väl för fan inte säga saker och sånt. Han har en AVP ju. Vi går B nu i alla fall. Ja, nu kan vi bara springa ju. Nu är det en kvar. Hallå. Får jag göra? Drygeflyg. Fy fan vad äcklig du blev. Äckligt dryg. Säges Teo och så är vi framme. Okej. Okay. Får jag inte MVP? Vad fan är det för jävla skit? Upp i trappan. Vad händer, fiske? Det var så nära. Du är igång. Jag började svimma där nu när jag skrek. Du fick för lite luft i hjärnan. En var window här. Ni kan komma ner nu. Ni är uppe i där. Oh! Han hoppade där. Oj. Jag hörde att han kutade iväg i alla fall. Alltså jävlar vad Jake. Han är jättearg. Skolsur jävel. Rock kommer granat från skallar. Sist när han gick i. Jävla fiske! If you need attention, I'll mark you something. Habba, han har fler kills än vad jag har. Ja. Habba kör ju. Ja visst. Habba har inte tid att vänta på någon. Fy fan vad stirrigt, det är kul när det går bra på CS. Ja, fy fan vad du spelar till, det är roligt. Är ni uppe akta, i lägenheten? Akta shot. Ah, men snälla! Snälla. Är du finne nu, Koffe? Säg det som i Hedemora istället, Koffe. Tyst. Eller jag hade känt som det var... Bombay. Au! Vad fan sa han? En bakom bilen. Jag måste backa rejält. Två vid bil. En Jake kommer nu mot Younger, han tog mig på A, så ni vet han kommer bakom mig nu. Här kommer han genom köket. Aj, synd. Let's give it to them boys.
Green City is the worst player ever I see. Ja, det är ju jag, va? Gandalf död. Två stycken backar bak i slope. En kommer nu uppe. Han dog. Var går ni? Går någon short eller? Jag går apartment. Okej, okay, var går nästa då? Theo? Vad är det ute? Okej. Okay. Han är short, han är short. Snyggt. Du stänger av öronen när vi ska göra retail. Ja. Va? Du bara stängde av öronen, jag bara, var går ni? Ja, men jag... Vill du någon AK eller? Ja. Ja, tack. Jag vill inte säga någonting. Varför? Jag vet inte, det kändes... Stör stilsen, va? Aj! Var fan kom den ifrån där? Från slope, möjligtvis. Eller från connector? Ja. Och la upp er på trappan här, va? Där, ja. Där är folk i... Nu är det där. Hallå. Där är folk i appa fortfarande. Jag hoppar och klämmer dem. Ah! Theo! Alltså, vem är det? Var det ett hoppskott, eller? Ja, rätt i huvudet. Jag vet inte vad som var stor, så han bara chanshoppar. Fan, jag ville att han skulle brinna. Är det du som är en Lannister? Lannister? Alfa Lannister? Är det Kristoffer Lannister? Ja. Ah! Slop. Au! Kom fram till mig, jävla jahoo. Men seriöst? What? Hur var inte det en träff? Åh, vad var det? Snyggt. Kommer B. Ja, ja. Ja, ah, men snälla! Jag håller från connector istället då. En i UG. Man kommer upp här nu också. En död i mitten. Kommer shot, så. En död till shot nu. Åh, oh, vad synd. Han sprang mot sight nu. Kommer att planta. Minus 22 på honom. Ah, nej. Där var han. Ja. Nice, Koffe. Nej, och inget kit. 1400, men 1400 på banken har du i alla fall. Varför hade jag inte ett def-kit? En dum jävel. Någon sorts decoy, va? På flip. En UG. En död i appen här. En kommer short mot här nu. Men så in i connector, helvete. Connector, connector, connector. Bomben ligger short. En connector. Jag backar. Så ja. Snyggt, Tabba. Sjunk tillbaka här nu på sight. Bomben ligger här. På B, eller? B. Bomben ligger här på short. Sista snubben är i mitt. Gött! Jag tror han som jag dödade den rundan kanske bajsar ner sig. Han är på sajt. Kommer tillsammans. Bara vänta. Där går. Snyggt. Snyggt! Det gjorde han bra. Ja. Maybe. Ja, jag tycker det borde vara. Silver 1 igen. Yeah. Så. Jag bara likea, prenumerera, va? Vilken match. Ja. Yeah. Vad fint. Theo tar nästan 40 bomben. Ja. 13 kills. Vad fan händer? Har ni någon gång varit så arg som Jake? Nej.